Men gott kväll. Det är ordentligt stort att vara med till kväll och jag stort att släppa hälsa på dig och det är fantastiskt att komma ut och vidga fredagstryckande, säga till kvinnor och att jag kunde möta dig kanske där och ja, bara att kunna vara samma med dig och ja, det finns inte här. Ja. Så ja, jag är inte Dina, så bara visst jag lite syndrom karriär och min vittnesbörd. Och som hon nämnde så har jag en hemsida som heter räkvars.fo och det är därför jag tog till det. Det är en hemsida här som ja, och ja, fortäljer evangelia och imes ämner i Bibeln som jätter inte att vi ska ta som. Och att jag så kan jag lära skola. Här sitter jag och en mycket som är vid att jag finns ett talltal. Det var så glädje, helt ursprungligen. Vi ska lära skola. Så vi var ordentligt glädje så vi för och vi gjorde äta buff. Ja, men Anna än till så heter jag. Hattan som är och en pura vanlig ung jenta, ung kona, dama, jenta. Och ja, det var ödligt lite till vad fällt. Vi hade också syrjor som var ganska skydda. Men en pura vanlig kvinna. Och med vittnesbörd han att jag kom till trygg var Jesus. Det var nu tror jag gammal. Och jag tror Jesus var det för mina synder. Och fantastiskt att kunna insutja bara att bjöd någon in i akkurat. Att bjöd in i mitt hjärta som vi sunka. Och jag tror det var ondfullt att man bara skulle säga ja tack. Det var som ordentligt ondträg mig och minnes tog kan också bestämte avgjort här var också lite och allt i mig skulle se Herren vidjar och själva och det vill jag att jag är ung och ta tog det avgjorna och valde jag följa Jesus efter valde att lära mig döpa och välja ängste att mitt liv skulle vara halga till Jesus. Jesus skulle släppa ögonen med. Och helt tar jag lite till att det är dutt inte. Så jag får bara smilas för Jesus. Det är så här. Så det är det som jag gör det för Jesus. Det är väl halva gången. Jag kan inte smiltas för honom. Det är helt dutt inte annat. Och jag har nog spilt att jag minnas till att han vittnesbörden i Heje. Jag hade Heje sin vittnesbörden. Jag finns rätt om mig till att jag smiltas för Jesus. Och jag hade det i visar också väl hos sig Herren börjar sitt verk i människan. Att han kan börja enfalt och han lyckas som läser och kan växa. Men det är det som Herren, det verk som han har gjort med i strid är hävnäckare, tjejer, nej-gaver, den wow-faktor. Det är bara att vi att Herren är stor och att han är med frälsare och han gör verk med. Så var det ett vers, vers i Salme 88. Det säger att vers 9 var ständer att vi människor är hålld och andblåster, alltså som svinner och kommer inte åter. Och det hotar inte med en exorcism att det är mitt liv. Det är så stort och det avhåller så att säga jag mig kvätt hur så väljer jag bruka mitt liv. Och jag har en värsta från en konen samkomne som är äldre som har spurt mig kvart först att bruka ett liv på. Och det var jag tror det är lärorikt att kunna huxa från tajmon och finns visdom från tajmon och minnas att våra liv är så stort. Så kan vi bruka våra liv på. Och kan för våra liv snicka sig om. Så jag huxar att jag ska lysa runt här ikväll. Jag visste inte ordentligt varför att komma. Jag visste att det var omkring om mig som tog om man börjar vi så vill jag först lycka visa till evangeliet faktiskt i mynden något så grått. Men det är ganska inte om vi bara nämnda stort. Det sker inte om onkel skulle vara ikväll som inte känner Jesus. Men evangeliet är att vi läser början att ha god skapt i allt. Det var inte synd. Men att synden kom in i hemmen och människan var skilt från Gode. Och synd är sån där likväl stjäla. Vi känner att synd är. Och
Och synden, det ständer att vi tar väl synda. Och vi fattar storgods. Så synden, hon var för tjöknon alla mannattna. Vi löj ödlund undres ner syndafall någon. Och vi läser oss ner att lönen i synden djäver ur dig. Men God, att han älskar på så mycket att han inte att ger honom en utväg. Så det är ett godare toskott. Och det är flyttat men vi har alltid att syna snyggt. Så jag tycker vi att Jesus han delar krossen och han ger oss en utväg så vi kommer vara alla överkänna vid Jesus. Och det ständer är Jesus säger vevren, sannoliken livet och inte kommer till färgen utan vi mer. Så vi må komma till färgen i köknen tryck av Jesus. Och det är en gåva som vi får från Jesus. Jesus gav sin son. Och vi har tackat emot det så var vi kvitt eller frälst. Hörde du mig? Ja. Hackar du upp till. Gott. Och det kan också så just så ut att vi läser sin verser. Jotta vid syndrockare. Är en trofast och rättvisor så han fyrger upp med synderna och röstar på för att det är rättvisa. Vi ser ett annat vers som säger klimt vi mån och jottar. Jesus som herre och trorst i hjärtan och en rösten upp för en dag så ska du vara frälster. Och han heter det som så händer. Att åkara sin för Jesus och vi blir frälst. Så det är faktiskt bara en vers och så har vi inte om hur vi kan skilja det. När det så är här en personer som är nästan jämngammal med, han är 20. Och vi ser att det är en stöjner som umynta synd. Vi människor synda allt och alla vi ser att det är Arnon 20 synda och 18 20 så får han också synda. Men det som är så fantastiskt vid Jesus är man ser det så väl akkurat olika översatt. Ser det ut? Att Jesus dricker alla åkare syndra sig. Det är syndnar som vi har gjort och det är syndnar som vi färre göra. Och men han måste väl hatta vers i halvt det som att det skulle lysa över hatta vers att han fyrgav och en ödel missbrott åkare och han utstryker skuldergrave som vi bara synner tjecka upp mot han tog där bort vid neklat av krossen. Och jag har alltid haft så fantastiskt att kunna kvilla i Jesus vill teacha alla mina synder och han må liv nu snurr sig om att han fortäller över människan om han. Ja. Så också spyr hur så tycker jag lösar ut om tid har varit teaching mot Jesus. Ja. Det som jag också är att stå tvåsa synder stort om kväll slunch jag att också men jag vet vi så just när vi kommer med det är om det bara en person som hotar med Orlanek. Det andra kommer huskott nu. Och det som jag hade att det bara lär med och tror jag väl är att det snur sig som med men att det snur sig om Gud eller att det snur sig om Kristus. Vi läser om det bara i Domaren kapitel 4 och 5. Och när jag ska läsa till lärare så vi har sin trumpet och unga där och oss som är väl sällan lagt märke till att lärarskolan är att det fortäller att det kommer till att ung ströjas eller nek och det ströjas nek vet till att det var upplärd visningar att snurra sig och jag tycker det är som jag känner och samfälligt är att människor lever i någon egocentrerad höjme så får inte ord men det är mest bara att man lär för ungarna att snurra sig om åkken att lägga som höjmren mellan runt om åkken. Och jag hade ju också inte avsett ganska särskilt unga jätter som jätter i blövån och filmon och vi lära att vi är som centrum. Men i huxon hur så skärligt det är, du vet att centrum i alla livet tar över Kristus, inte vid. Skriver till starta vi är då inte skapt till att tillbe oss själva eller andra människor, men vi är skapt till att tillbe Gud. Vi är skapt till att skilja att det snurrar sig om oss, men att det snurrar sig om Kristus. Och när vi färtar detta är det vi sån vi kan spira eller blomma. Det passar över att lacken kommer för att vi kan blomma. Och vi tycker att det är som många människor styr sig där.
vi strong tungtledjus framvis. Vi strujas till okkara fætan og fætan okkar sjálvan og god skøyv. Så vi halda at alt snur som i okkom, men sannleggen at det snur som god. Så jeg vet at det var en ordentlig god mynd, og det enskon, og for sommer er det ganske lettere å lese det enskon. Jeg kjenter at det øyre snikla som Kristus, og så er en mynd ved Jesus i midtene, så sender Christ-centered identity, Christ-centered view of the world, Christ-centered priorities, Christ-centered way of life. Og så omsetta, jeg kjenter en Kristus som visar og samler til seg at så er man ser seg sjølvan, og så er man fætter seg sjølvan i samband med Bibelen, eller i samband med Kristus. Og det fører til hvordan man også ser høymen og ånder kring seg. Vi også er særlig medmennesker at da man fætter man skapter myndgods, så vil det også føre til at man fætter et ånder menneske også er skapter myndgods, og at Gud også elsker deg så etter enn jeg. Og det fører også til at okkar ræfestningar eller okkar prioriteter vil retter, og at ta avgjør også okkar voksne hårt. Og jeg har noen jenter i bibelskjør, og jeg hadde så stått litt at fylgja til en løgene som tryggvann vi har sutja, hvordan det er terblivet, like som Kristus blir tørre midtpunkt, hvordan det er brøyde hoksjøn om seg sjølva, som er kanskje styrjes vi ring kjølsalit framvegis, at sutja at det brøydes, og at sutja at det skjer varskat. Jeg har aldrig for å bruke sin minnetøy på fotball, og jeg har aldrig for å bruke sin maratøy på å lese Guds ord. Og det er så fantastisk at jeg bare tar det her, like som fortelle og bare søtte hvordan Kristus vil høre midtpunkt til livet om. Og det som heldig er sin ondfullt å søtte beundringsene til kvinner setter Kristus i sentrum, eller midtpunkt, så vi tar der blåma og tar mot omstøver. Vi vet med at ofte er det unge jenter som skriver inn og sier hvordan rikta sender til hjemme, kanskje mamma kjølte godt, kanskje det kjølte godt, og det kan være skilsmissig, det kan være mulige valgreder til å leve. Og så kunne jeg si, men i øtlensnir så er Kristus det som stettelig i stormen som man nevnte, ja, Kristus er med kletter. Og det tar der blir blåma, ofte mån til kanskje ting som kan hente. Og jeg hadde det så vekkert. Og da må jeg skulle være det verset som sier, «Læpers hold og hjertet mitt ørmaktast, god er kletter hjertet mitt, lod min hjertet over». Og det er god er kletter, men så kunne dere hold og hjertet ørmaktast, bare god er dere kletter. Vi kjenner også et vers som er Shabia, det er løymet kletten som er hakket ned. Vi minnes til at god er dere kletter, og han er større enn vi. Særlig at han er sentralen. Et annet vers sier, han kallar av meg, jeg skal svære honom, vi honom i nøyene. Det hadde jeg så vekkert, akkurat om at det kan være, vi skal nøye akkurat livet, men Herren er vi honom i nøyene. Og kjenner oss naturens prøye og styrke tårla, vi gøsker tøyne litt til hånden i okkara. Som at Gud kan være okkara prøye som kvinner, og han kan være okkara styrke. Jeg halde til for tve ting som er suttet etter det både, hvordan Gud er henne prøye og henne styrke. Jeg kjenner også et vers som aldri er så vekkert, det sender prøye dere som styrta, være dolda mennesker i hjertens, vi hinner spek for å stille andre. Overfor ganske prøye som er gode, jeg følger at du er best. Så er svarda jo hinner høylige kvinner i foran prøyde seg, der setter vi oss at god og versen ikke noen underkjønner. Vi også bare for annen mat jeg prøyer seg på enn å sette vi oss at god selv at ha i det stender åha og livet kanskje ikke er som man vil det skulle være. For hver mat jeg prøyer seg på enn at se god med kletter og sette mine våna til. Så da var også av hette verset som sier «Hold jo pæt». Så steg av. Det var noen ting som jeg gjør i dag, og man stresser, så man også bra, og så sier god «Steg av», eller «Hold jo pæt». Steg av og sanne at jeg er god. Jeg er i høyre med til følelsene, høyre å gjøre det. Var damas vant av solmen at minnes til at steg av, og minnes til hvor god det er. Så jeg husker jeg lykker å lese
nöker versen solmen om. Det kanske jag det aftan så gott. Men eller det läser så det kommer ha men solmen är otroligt vacker. Och han snör sig om för god det. Och han minnas till att god är god. Och så som solmen säger om så land att lägga stå. Det är som solmen säger att han fortäller beskriver allt det tingene som kunde gänga gale och så gör det omskiftas. Men så säger han halt upp att sannat är god. Och jag hade det som vi ofta har törva att göra tajvid. Så det är stöken dagen. Och passar ösen att det bara som jag hade henne vittnesbörder till vi läsa om henne är att hon är ett otroligt störst avvid av god. Och att hon faktiskt emot till att henne klarar att stäcka av och sanna god. Och att hon ösning klarar att minna att henne människan att god är god. Ösning tar vi det ser ut som att god är det. Så det båda. Vi läser om henne i Domaren kapitel 4 och kapitel 5. Och jag huskar läsa några vers i här. Så det är kapitel 4. Yes, ja. Jag hade, vi sitter fresh, så hade vi läsa bara några vers. Kapitel 4 och så vers 8. Här ständer vers 8 till 3. Så jag läser. Okej. Ja. Det är kapitel 4, vers 8 till 3. Ja. Men ta vi över det gör det ursas med samma lätt som var i egen herrans. Ta selv til herren til hender Jabens kongs i Kanan. Kongasen til hans herre. Kongasen til hans herre. Vær i Hasor og herhøvde til hans herre at Sisera og bo i Haruset. Hagurjim. Ta røpte urselsmenn til herren til Jaben hei 900 vaknar og han kjøy ursel i 20 år og til Hasht. Så jeg ser vi lesa om søvann om det båret. Börjar vi att fortälja om stövna i Israel. Vi läser om att Israels hjärta är harsht. Och att Israel ger det som är öppet i en herrans. Och talade att det var nämnt flera för att Israel gör det samman med det som var öppet i en herrans. Så de inte god som dör herra och god läter till uppleva fylsnar av tog. Och att när 20 år så råpade det till herran. Så det är så ringt att leva utan herran. Och herren svärade när herren ser tar han nej. Och jag vet inte vad det var här. Ja. Så här är ett citat som hörde från en bibellärare. Han säger det att Israel ända igen alltid vet själva under det följtcheck för skolor det valda tillbe. Så Israel sakte sig när era godar, valde sig när godar som inte kunde höra dig, som inte kunde söka dig. Och det enda vet själva under törmon godnon. Vi tycker det är ösen således för människor i det. Att ganska det tillbe sig själva, det tillbe andra människor, höra omdöme, arbete. Kanske att höra på klarar sig gott skolan och har goda kasterier. Eller är där omynda i avgodar och trubblers är bara att vi kommer alltid att ströjas under törmgoden och ta godis i centrum. Ta godis i hans ut tillbe. Och ja, vi vidare från Ursel att det är allt att vara 8 god. Och ja, jag också med att Ma Kristus vara fullkomlig punktum fullkomlig i mitt punktum. Och vi går undra att vi kan gå till våra lyscenter utanför med punkter som man vara i centrum. Och det är det som Ursel rönt att göra. Det rönt att ha också annat som det prioriterar lyscenter mer. Trubblers är bara att vi är ett lyscenter eller ett tillbe också annat lyscenter mer. Så är vi fullkomlig oljerna. Det här som skulle vara i centrum. Vara fullkomlig utanför centrum.
och ta avskar och i allt och liv. Ta avskar hur vi söker på själva, hur vi söker under, det som vi prioriterar och räfesta och hur vi lever. Det har aldrig varit mätligt och avhavest. Det som Gud inte av oss, det som har yngste ursen, det att vi skulle älska han. Och han säger det som versen att andra kräver Herren god till out här än att du ska öktas Herren god till. Gänga att alla löjer hans älska han och tjäna honom av att hjärsta till honom och att själ till honom så du aktar ett bån hans. Vi hade att jag kan gott sitta samman i det som Jesus säger i Testamentet att han inte ska vi skulle älska han och han nästa. Tror jag att öktas och gänga alltså att vara god och lojen att älska han. Eller det som man kallar ahavak. Det mest är att vi älskar Jesus som älskar oss och gav sig själva för oss. Och här kommer vi annat här vi söker det som han gör för oss och vad så stor han är. Att älska han och att våra liv ska snickla sig fullkomligt om han. Gud gör det tror jag att det är bäst för oss. Så är det versen ständer nyast är fri att han kan gängas väl. Så Gud gav och själv när han lever han är omsorgen för honom. Så vi lever inte under lån och långt men det som Gud skriver till oss det som han inte för oss är då att han är god vid oss. Så han inte att vi ska prioritera han, sätta han först i våra liv och älska han till det är bäst för oss. Och det tar vi kommer att blomstra som kvinnor. Och jag har så avhört att läsa om Deborah och henne dikter eller henne donaskap. Hon är otroligt visdom. Det så jag vet i kapitel 4 och 5. Kommer inte att läsa alla verserna, men ska vi prata med en sammandrag så är det att hon är otroligt visdom. Hon är alltid god som ber ur allt. Hon är otroligt driva och hon är avhållande. Och vi läser man i vers 4 till 5. Här ständer för att läsa sin tjej. Om det tog innan var det Deborah, kona Lapidot, dömare i Israel. Hon var profet innan. Hon satt under Deborah Palma, mellan Rama och Betel av Efraimsfjallet. Israelsmän kom till henne för att hon skulle döma i Malon Torra. Så det var så underbart att läsa med en kvinna där Kristus är det som henne mittpunkt. Och att hon känner Guds ord, att Bibeln, hon känner henne så väl att underfall kommer att spyrja henne till bra. Så jag kan stå och döma i hans mal och till vi vet att du känner Orgos, du känner Bibeln, kommer jag oss bakom. Och jag har också avvarslat att jag mest till här att det ständer Israelsfolk kommer till henne. Vi läser om att Jesus levde, han kände sannolikan, han var sannoliken. Och människor kom ur ett Israel och löjde efter honom. Så människan tror efter att höra sannolikan. Och också till det samma ska vara i hälsomföringen att människor har löjde ur ett Israel att höra. Och som känner Orgos, och som känner Bibeln. Kanske också när jag väntar att lacken spyr, känner vi ett Orgos, kanske kommer att löjde. Vi kunde svära dem och se dem och sannolikan. Ja, och jag husker som jag kan spyrja med hva har det viktigaste och prästarna till som känner ganska. Men också verkligen är det fashion som god har insett att täcka sig av Israel och lära folk kan god ha att säga. Och jag tycker att Deborah, hon kan ganska vara sardaus i versvitchen av Guds folk som skulle vara där och lära henne faktiskt. Med det var kär. Men det som är fantastiskt vid Deborah är att hon har inte sett sitt anled av några folk. Hon är inte sitt anled av Guds folk heller, men hon är sett sitt anled av Gud. Och det var han som hon älskade. Och som hon kommer känna vid att läsa hans ord. Det är alldeles viktigt att vi som kyrkan ser att våra anled av Gud så är det att ta i alla människor på en switcha som skulle ganska välja. Och just känna upp det och att vi tar kunna fälla klätten och herra. Och jag flyttar mig att Deborah, hon är sikkert bie, her kan du ikke sende opp fram, her kan du ikke kalla til folk efter, her kan du ikke senda løyer eller senda menn efter i Israel herre. Og jeg kan umynda meg her at Gud, at herren er svære, henne er bøn ved at kalla og Barak som vi leser i
verset 6-6. Her stender, hon sendte nu bo etter Barak, sine Abonam, ur Kedes i Naftali, og sier vi han, høyre båje, vi Herren Ushes hever givet, færrastea, fær her til Habersfjall og tek vittar 20.000 manns av Naftali og Sebulon. Så skal jeg løye Sisera, herhøvdinga Jabas og Vagnar, og her han sa til tøyen. Til Sisera løy og djevan i hendur tøyner. Og jeg tror glemt å skifte her. Ja. Så vi leser om her at Deborah må sende bo etter Barak, og et avverst er at hun sier, høy båge og Herren hever givet. Så det kan huskes at God langt hever kattla Barak, og Barak har ikke haft dyrve. Han har ganske stekka ikke ved løyen. Og fyrir til han sier og sier Barak minst til hva God har sagt, minst til årgods. Og jeg husker man kan spørre hvor var det at det var for amen til Barak. Jo, det var at det var ikke at årgods ikke var grått, men kanskje at Barak iveis, at han tørva over amentur og tørva over oppmuntraver. Og alltid at Barak kanskje minner her i føren at synder om Jonas, som kanskje boja eller drala via vera årgodsløyen. Og jeg sier at det ikke godt å heve kvinner eller vindmenn eller vikkoner som Deborah, som kunne si ikke ivas, men minst helt av det sagt. Og det er sånn. Det var å drive. Og jeg husker ofte at vi kunne drive i egne liv, jeg vil si god, men skikker at du har sagt det til, og så framvis vi kan spørre god, hva er villig til vi akkurat livet, og vi må inn livet, og ta, og si god langt og hever, og langt og giver oss sin vilja, sitt år, og det vi har lest etter, vi kommer kjenne at han vil for akkurat livet. Og fantastisk at du bare kjenner så vel årgods, at hun kan amina Barak, hon sier Barak, nu det, nu skal vi fære. Gjør det som god til vi sier til god, for jeg løser og slår noe til. Men Barak, han bensin, og han gjør det som Deborah sier, så vi leser i vers 8. Her stender Barak svarer henne, kjem du vid meg, så skal jeg fære, men kjem du ikke, så var jeg heller ikke. Så han sier, ja, bare ser det som god har sagt, det er grått, men han mangler stadigvæk drive. Så Barak sier, Deborah, kom til vid meg, så skal jeg fære. Og det er nok så fantastisk at Deborah anminner Barak av det som han skal gjøre, minner han av årgods, men hun er også villig å fære vid honom. Så, ja, jeg husker meg det at det kan være lagt for at til mennesker sier sørst og årgods sier det til målspyrer her som løyen, men at vi da skal kunne si jeg skal hjelpe der, jeg skal rekke til under armen, jeg skal stole der, og i at vi årgods løyen, til vi vet selv hvordan svart det kan være. Ja, jeg husker det kan være en oppmuntrande til åkken til som hvordan større avvirskende Deborah hever og Barak, at hun anminner han, og hun færre han, og gjør noen dyrve færre i bare det. Jeg husker kanskje større som og gifter, eller har menn, eller kanskje bortja. Jeg husker med det at jeg god skapte Eva, så var det jo rive noen av Adame, og så han sånn bort ved hjertet. Og jeg husker med det myndene og jeg stande livet av mannen, og jeg kunne ta seg hans hjerte og kunne oppmuntre ham at stuja fram til det andre bare her, og jeg snakker vitte ganske her og samkomme og høyma. Og jeg snakker også om at her vi-merskingene som vi gjør her var utrolig stor avskan. Og at jeg kan oppbygge man, og at jeg kan øyne såre man. Så som jeg det last for vi sier oss, det tog vi tar god i sentrum, det fri at lyfta god upp, eller det tog at av åka egna stoltlega. Jeg må ikke se om jeg kan tenke løyre litt som jeg sjølva.
Så jag också läsa eller läsa syndrom läsa vid i vers 12 ta i Sisera flatte Barak som Abner var färdig nian att Habersfeld ständigt han samma vid ötlån vaknar synum. Nu känner vaknar ötlån fast synum i han är visar ur alltså så ett habugin så ni kringgår. Men det som händer är att det är bara det. Så Barak blir uppmuntrad av fler och i varje och läsa södning att det är säkra. Det vinner bara det. Det hände som Gud har sagt. Det hände som det bara är amen Barak. Och det är ju också ondfullt. Men som avver som det bara gör öjsning till de läsa kapitel 5 och så en lovpris för Gud för det som han har gjort och ger honom ärna. Och säger att det snurrar sig inte om men det snurrar sig om Gud. Och jag har alltid öjsning gör det öjla väl vid att se att vi bara en mjugan mata. Hvis vi läser allt det där. Ja, vers 9 ständer. Ta sig om, vi här ska komma, men så fast du inte höjna färgerna och tog först. Till Herren ska göra Sisera i händer kvinnor. Så gör det bara sig till för vi bara tillklädes. Och det som händer har stått till söva. Men det är att en som skulle vara pastor vid konsten, ja eller ända vid att dräpa, ja eller och vara en kvinna. Och han var så avvärst att någon Aaron kan det bara säga minst till bara att det snurrar sig om åkken, men det snurrar sig om god och han som fär höjre är bara den att det är god. Så ja, så det var inte något som det rosa oss är, men rosa sig av till jag tar det herrer var ju underlåta. Det är åker hjälpen vaknar, så det är som vi läser om. Och tar konger var driven av faktiskt en fortsatt att torra. Och det är så ondfullt att kunna vara vi här och kunna se hur så glad det är att han har suttit att det inte var guldordna. Det var inte töjmåner och så säga. Och hur säger somliga att spela till dem. Jag tycker att det är snurrsjum. Faktiskt som det konar och mina samkom spår mig att det får bruka mot livet på. Varför har det brukat ha livet på och kunde vi då avstanna till att Gud man vara akkurat centrum, akkurat midpunkt i livet om. Och att akkurat livet man snigga sig om han. Och jag vet, och brukar ha livet på att göra han känt han för människan och vittna för människan om han. Så, att det är det som är här i kväll.